Doğru hatırlıyorum ama o zaman. Ja, kom igen då. Jävla skit, Stoffel. Ja, du var inte så jävla bra på det, så det... Bring it on, little boy. No. Well, looky here. Oh, we didn't come over here after this. Lille svin. Oh crap. Ah. Okej, det är så vi ska köra alltså. Den här typ var ju sämst i hela världen. Firaga, skuggor du. Uff! Den svea. Jag gillar den så bara skadar mig själv. Okej, okay. Du ville, då kör vi. Kom igen. Vi kör. Gilgamesh är förbannad. Hur många gånger jag behöver spåra dig? Ja, ser bra ut det där. Thank you.
That man? Fallen lies. Insert disk 4. Ja. Vi kommer tillbaks. Är vi på disk 4? Så där. Jajamän. It works. Nu ska vi se. Jag gillar din strength, Swan. Gör en snabb spårning här utanför. Ifall det händer nu. Ja. Släpp henne. Annars. Nah, you think? It just don't seem to draw you anything. Jag tar små liv från henne. Det är inte okej.
Pull me on damage. Oh, pull me on slowdown. Yeah, shaking all over the world. Oh crap. And then I can't save, I don't know. That's weird. Came over my ass. Ha ha ha. Försöker vi igen då? Kör lite mer säljkost kanske. Kom igen. Alla. Varsågod. Det är inte lika kul om man kör sig i vad man... Hon dör. No. Amen.
drar under vatten tydligen. Just det. Vi lovar han att mötes där, så då... Åh, fan. Stå för det. Ja, kan jag röra på mig. Spara. Hej. Ja. Nu är vi i Pucko-världen. Jävlar du! Ja, du dör på ett slå alltså. Nice. Undara, ja, kom igen. Bläsk jag på. Nej, det är ju för fan 80 damage. Varsågod. Varsågod. Hey,
Booker. Ja, nej, den är inte schysst. Känner på taskig. Du kan inte kasta flare, fattar du väl? Som sagt. Dubbel inte. Det är nu den sista gången. Så, titta. Flare och håller med. Oh, oh. Tänker man att det kan bli en deft? Nej, det är inte. Oh, shit. Lugn, kissen. Så, ja. Nu gjorde du inget dumt, för du dör. Tack. Låt mig titta där. Slottet.
Sure. Återkommer, jag har gjort lite research här.